kvinna som är kananeisk. Poängen med det är att hon alltså inte är jude. Hon tillhör inte Israels folk. Vad som händer är alltså att hon ber om Jesus hjälp, men han hjälper henne inte på en gång. Vad är poängen med det? Det finns några stycken. Jag tycker framförallt två. Den första är att Israel, folket Israel, är Guds plan för världens frälsning. Han säger så här: jag är inte sänd till andra än de förlorade fåren av Israels hus. Det här säger han i ett annat tillfälle också i Matteus evangeliets 10:e kapitel. Så säger han till lärjungarna han sänder ut dem: gå bara till de förlorade fåren av Israels hus. Varför gör han det? Bryr han sig mer om vissa människor än andra? Nej, egentligen inte. En tanke som ju är en huvudtanke i hela Gamla testamentet, det är ju att det judiska folket är Guds utvalda folk. Och det är inte för att det judiska folket är bättre än andra, eller att Jesus eller Herre Fadern nu gillar dem lite mer, utan det är för att han är ut dem för att de ska vara bärare av Guds ord, av Guds lag, för att de helt enkelt ska veta vem Gud är och på så vis vara ett ljus för hela världen. Så även Gamla testamentet är fokuserat på Israel, alltså folket Israel. Och Gamla testamentet kan vi säga är historien om Guds folk på det sättet. Så finns det ändå genom hela Gamla testamentet också en slags ton om att i grunden så är tanken att det här ska gälla alla. Så Gud väljer ut Israel för att det ska finnas ett folk som kan förstå vem Jesus är. För hela Gamla testamentet är ju fyllt av olika former av profetier och förutsägelser som beskriver vem den Messias ska vara. Så att den som har ögon att se och öron att höra förstår att Jesus är den som folket väntar. Det är poängen med att Gud väljer ut folket. Och i förlängningen så är det det som är en förutsättning för att folk, människor, vem som helst ska kunna komma till tro. För fanns det ingen som skulle ta emot Jesus, så skulle det inte vara någon som skulle fatta vem man var, och sen skulle jag lägga in och pysa in så här. Så att det är poängen med att Gud väljer ut ett folk, är att de ska vara bärare av Guds ord, så att hela världen ska kunna komma till tro. Därför tror jag att Israel är Guds plan för världens frälsning. Det är därför som han säger att han först och främst är kallad till Israels folk. Inte för att först och främst i meningen jag bryr mig om dem lite mer, men de har inte utvalt folk därför börjar. Den andra poängen med, som vi ser i den här texten, det är att Jesus uppdrag är globalt. Även om man rör sig på ett område som geografiskt är litet och han primärt vänder sig till sitt eget folk, så är uppdraget, det man som mål, är egentligen globalt. Och det kan man se för att kvinnan säger så här: jo, är det, för också hundarna äter smugorna som faller från deras herrars bord. Vad är det hon menar? Det tror jag är att hon visar på en förståelse av att okej, ditt huvuddrag kanske inte är att hjälpa mig, men liksom hundarna äter smugorna från den här bord, så kan jag få smugorna av ditt verk. Det låter kanske lite så här kontraintuitivt, så låter det inte som att det är nedvärderande. Men vad det handlar om är att hon tänker att jag kan också få del av den välsignelsen som huvudsakligen tänkt för ditt folk.
Det är ett sätt där vi märker i Nya Testamentet att Jesu uppdrag är för alla människor. Vi ser det, om vi jämför Matteus 10, där Jesus säger gå bara till Israels folk, från förlorade fåren av Israels folk. Och Matteus 8, i slutet, det sista han säger, det är gå och gör alla folk till mina lärjungar. Det är alltså en timingfråga. Och då kan vi säga ungefär så här, att i den här texten 15, när man möter den här kvinnan, så är det en slags försmak av det som komma skall, nämligen att evangeliet är för alla. Vad är då poängen med att Jesus inte svarar på hennes bön på en gång? Varför han säger att det inte är rätt att ge maten till hundar? Jag tror att det huvudsakligen är att pröva kvinnans tro. Ordet funktion som man använder är för övrigt inte ett så här direkt nedsättande ord. Det fanns andra ord för det. Utan det är ett ord som antingen att det rör sig mer om så här husdjursliknande. Poängen är så här. Det han gör är att inte trycka ner henne, utan han ger en konkret liknelse för att beskriva att mitt uppdrag är primärt till Israels. Och jag tror att det som gör att han inte liksom svarar på en gång, det är just att pröva Jesus. Och det är det här som är ibland svårt för oss kanske att ta till oss. Att Gud ibland sätter oss i situationer där vår tro får prövas. Det gör han inte för att vara dryg. Det gör han inte för att orsaka problem för oss. Utan för att det ger i slutändan växt. Det är det som är poängen. Det slutar ut med att Jesus säger så här till kvinnan. Kvinna, din tro är stor. Det ska ske för dig som du vill. Och från den stunden var hennes dotter gipa. Vad är det som gör kvinnans tro stor? Jag tror det är att hon fortsätter att söka Jesus även när det blir motstånd. Och det verkar som att lärjungarna mest tycker att hon är besvärlig när de säger skicka i världen. Det kan för övrigt tolkas som att de menar ge henne vad hon vill ha så att vi blir av med henne. Ungefär kan det tolkas som beroende på hur man förstår grejerna. Vi är med dem. De verkar i alla fall inte vara fyllda av omsorg för henne. Men kvinnan har förstått att Jesus i grunden är den som har omsorg för henne. Hon verkar ha förstått någonting som inte ens det judiska ledarskapet förstod. Nämligen att han var den och väntade. Hon säger ju Davids son. Vilket ju är att uttrycka att hon tror att han är Messias i den mån hon kunde uppfatta vad det innebar. Hon verkar ha förstått någonting av vem Jesus är. Och därför fortsätter hon att söka sig till honom. Jag tror att det är det som gör att Jesus ser hennes tro som stor. Därför att hon inte blir glad. Och här kommer vi till det som egentligen är poängen med det jag vill säga idag. Och det som gör en tro stor, det är inte hur starkt du känner att du tror. Alltså i vilken utsträckning du känner dig övertygad om sanningsanspråk i kristen tro. I vilken nivå du känner dig, liksom, känner dig andlig och kristen. Utan det handlar mer om vad som du kan kalla för uthållighet. Alltså att tro på Herren trots att det finns motgång. Motgångar kommer att komma i livet. Har du haft några än, så grattis. Då kommer de att komma senare. Mest troligt. Det vet vi ju alla att motgångar är en del av livet. En stor tro, det är en tro som förblir
Och då fortsätter de att lita på Herren, även när livet är en motgång. Det är också en tro som tror trots tystnad. Det står ju faktiskt att Jesus svarade inte kvinnan. Och det här tror jag är en erfarenhet som flera av oss kan vara med sig. Att det känns som att Gud är tyst. Jag har själv erfarenhet i flera tillfällen när jag har bett Gud om någonting som i mitt tycke har varit så här helt rimlig sak och längta efter. Alltså inte så här en cykel eller något där, utan lite annat mer djupgående saker. Och så när jag upplever att Gud är tyst. Varför är han det? Ja, det vore ju förmärkt av mig att påstå att jag kan veta varför Gud alltid är det som han gör. Men det verkar som att Gud ibland håller den som längtar efter honom lite grann på sträckbänken, förstår vad jag menar. Alltså, om jag längtar väldigt mycket efter Gud, det är för någonting särskilt. Kanske säger så här, jag längtar mycket att få höra Guds röst. Så att jag ska kunna be för människor och få såhär profetiska tilltal och säga att de är sin och så vidare. Själv har jag längtat jättemycket efter. Och det är ju bibliskt. Det är faktiskt så att Paulus säger att alla kan profetera och vi ska söka efter alla andra gåvor. Framförallt gåvan och tala profetiskt, säger han faktiskt. Så då är det ju helt möjligt. Om jag ber så är det ju faktiskt en bön som är i linje med Guds vilja. Men så verkar det som att ibland så låter Gud en hålla ut lite. Och jag tror att det är för att lära en just uthållighet. Att min tro bygger inte på att Gud ger mig det jag har eller ger mig det jag tycker jag behöver. Men det bygger på att jag känner mig och förstått någonting och vem man är. Kvinnan får uppleva att hon får fortsätta för att hon vet någonting om vem Jesus är. Och då möter man också. En stark tro är också en tro som består trots att vi utsätts för människors ovilja. Alltså det jag sa om lärjungarna, så verkar det alltså som att de vill mest bli av med henne. De säger, men skicka vägen, hon går ju bakom oss och ropar. Alltså det är ungefär att säga, kan man ju bara göra sån drag, hon är dryg, hon är besvär. Värdvårdigast inställning. Kanske har du och jag också varit med om det. Att människor har på olika sätt ställt sig i vägen mellan dig och Gud. Det är försök att ställa sig i vägen. Eller kanske inte omedvetet. Men baserat på hur du har blivit behandlad av andra, så har kanske din motivation och det styrt att du har varit andra liten kak. Där kan Herren såklart ta bort det som är vän. En stor tro är en tro som också är kvar i sådana omständigheter. Hur kan jag då få en tro som är stor, som Jesus här ska mena? En tro som håller trots motgång, trots att jag upplever Gud som tyst, trots att människor inte tycks vilja vara på min sida. Jag tror att det i grunden handlar om att fortsätta vända sig till Herren. För tro är ju ingenting som jag kan trycka fram i mitt inre. Det är någonting som jag kan få av Herren också. Jag behöver såklart också ta emot det han ger. Men den grunden är något som kommer från Gud. För om det finns en erfarenhet som verkar vara universell för de flesta kristna, så är det att tron i viss mån kommer att präglas av kamp på ett eller annat sätt. Antingen för att jag upplever att Gud inte är nära, eller för att jag upplever att jag har massa problem, eller för att jag får massa motstånd för att jag försöker följa Herren. Finns det alltid någonting i livet som inte är som det ska?
Och Jesus har aldrig lovat att livet kommer bli lättare för att vi följer honom. Nästan tvärtom. Att om vi följer Jesus så kommer det leda till utmaningar och svårigheter. Det kristna livet är ett liv av kamp. Och då kan vi tröst i kvinnans vatten. När hon säger så här. När lärjungarna har liksom försökt mot bortorna och han har sagt jag är inte sällan andra än Frises folk, säger hon så här: Herre, hjälp mig. Det är en bra bön. Men det är en god inställning till Herren. Därför det visar att om jag ber ärligt så vet jag att jag är beroende av Herren. Och det är en bön som alltid är värd att be. Den är värd att be om man inte vet hur man ska säga hur man ska blika. Den är värd att be om man inte vet var man ska bo någonstans. Den är värd att be om man inte pallar ihop på morgonen. Eller om man har en jobbig tenta. Var man är i livet så är det alltid läge att be: Herre, hjälp mig. Därför Gud är alltid större och mäktigare. Och han kan alltid ge oss det vi behöver. Så det som händer i evangelietexten idag är inte att Jesus är dryg och otrevlig mot en person som ber om hans hjälp. Utan det är att han låter den här kanadensiska kvinnan vara ett exempel både för lärjungarna och för oss som läser om det så här i efterhand. Och vad det innebär att visa sig tro på Jesus. Det är tro trots motgång. Tro trots att vi upplever att det är tyst från Guds sida. Tro även om det är så att människor verkar vara emot oss. Frågan är, finns det delar av ditt liv där du behöver be just bönen: Herre, hjälp mig? Finns det motgångar i ditt liv? Finns det saker i ditt liv som du ber Gud om och upplever att han är tyst? Då kan en god bön vara att be: Herre, hjälp mig. Och en god sak att göra kan vara att inte vara ensam. Utan när det känns som att tron mest är kamp, som att det mest är motgång, så är inte rätt sätt att hantera det att stanna hemma och vara besviken. Utan det är bättre att komma och med i en gemenskap och vara besviken. Jag är med det. Alltså, det är ingen idé att komma hit och låtsas som att allt är bra om den ber. Utan då får man säga, jag är inte sviken och tjurig. Så kan man gå till förbön och säga till den som står där, jag är inte sviken och trött. Och så får vi det. Och med det så kommer vi inte att lasta sexonen en viss. Men min poäng är denna. Det är en god bön att be: Herre, hjälp mig. Var den är i livet. Och erfarenheten från mig och från många i samma kristna är att den hjälpen kommer ofta i gemenskap med andra. Så om du känner att livet är lite torrt och tron är lite trög, så försök att inte misströsta, utan försök att minnas att den Gud vi tror på är den helige, den allsmäktige. Och den som älskade oss så mycket att han blev människa och bo på ett kors för våra synder. Och du förstod